Det där är killen som har missat där. Ser du det? Det är de som har missat hålet. Det är ju pinsamt i sig. Men den personen som har missat där, alltså 60 centimeter. Are you way off? Tror att den där killen kommer bli punkare. Det här är punk i norra Albanien. I am the passenger and I ride and I ride. I see the bright and hollow sky and everything looks good tonight. We sing la la. Vad har du för problem nu? Men det är ödlebo här inne. Men det vill bara kliva rakt in. Det är bara att kliva rakt in. Vad är det nu som du... Det var tre öder som sprang ut när jag klev in där. Det ligger ett lik här inne, Paul. Ja. Här har folk bajsat på riktigt, kan jag berätta för dig. Ja, exakt. Du, kan du stanna en stund där inne, för nu kommer den ödla till ingången här. Nej, fy fan. En stor... Där är den. Så ja. Där har den. Jätte. Titta. Tack, tack, där, tack. Där. Albanien, Albanien, varför är du som du är? Eller varför var du som du var? Här står vi ute på ett fält. Ni ser tre stycken hattar som alla är ett slags mausoleum över en svunnen tid i det här landets historia. Den kallades kommunismen och det var ett stort trauma för Albanien. Ett jävla trauma. Och tanken med de här tre, det är alltså små bunkrar här ute på fältet. Det var att regimen såg till att alla invånare skulle ha varsin bunker, de är utspridda över hela landet. Tanken var att när fienden kom så skulle... Det fanns ju ingen fiende. Det fanns ju såklart ingen fiende, men då ska man i alla fall försvara sig med hjälp av de här. Men det var egentligen bara ett sätt för regimen att sätta skräck i folket och någonstans inbilda dem att man brydde sig. Och nu är de kvar här. Och de är ju nästan en slags buttriksgrejer. Man garvar ju åt det här. I dagens situation så används det i princip som toaletter till. Ja, vilket är fruktansvärt. Men apropå det här då med obefogad rädsla som det här ändå handlar om. Ja, du vill komma till flygrädsla kanske? Ja. Du snackar ju med några piloter på planet. Ska vi titta på det? Ja, vi går dit. Det här är mannen som har alla våra liv i sina händer. Den heter John Björgård. Och jag tänkte fråga dig först här. Om jag bad dig snällt, skulle jag kunna få trycka på en av knapparna här, vilken som helst? Om du må trykke på hvilken som helst knapp. Nej. Nej, vilken överraskning. En annan fråga som jag har tänkt på är, ibland har jag fått höra att när man hör det pling, pling, pling. Ju fler pling man hör, desto farligare nödläge är det. Och hör man 7 pling så är det kört. Nej, alltså det är varje gång han ska ha kaffe. När han blir kaffetörstig så säger det pling, pling, ja. Pling. Det är så. Om det inte kommer så kommer det fler. Okej, okay. Så när jag hör 7 pling och lägger mig själv i fosterställningen och tror att jag ska dö, då är det för att han vill ha en konjak. Ja. Tycker ni som är piloter då har flugit i en jävla massa år att människor som är flygrädda är korkade? Nej, det syns jag självklart inte. Men som jag plejer att spöra folk om när det är... att de säger att de är bange för att flyga när de kommer här upp och besöker oss, så frågar jag gärna om hur de kom i lufthavnen. Och så säger de som regel att de har kört i lufthavnen. Så säger de att så är det värsta överstået. Det är det värsta, det är att köra bil. Ja, det sägs ju att det är värre att köra bil, men det är ett oerhört svagt argument för sådana som mig, för där har man ju kontroll själv. Nu måste jag lita på er två. Det känns ju inte, jag har ingen koll på er liksom. Ja, det är ju korrekt. Alltså, många följer sig att de inte har kontroll över situationen för de inte själv sitter vid rattet, självklart. Ni luktar gott också. Det är också pilotmässigt, tycker jag. Bra aftershave. As Albania is a country with many different sides, our boys decide to explore at least a few of them. They will visit the DJ Ardi and his family in Tirana, travel to the Albanian countryside and have a chat with the world's oldest living woman, and finally enjoy themselves in Dermi on the Albanian west coast together with a young man with the most annoying laugh. Välkomna till Albanien som legat i sydöstra Europa under hela veckan. I krokarna finns Sverigefavoriter som Grekland och Italien, men Albanien har ännu inte blivit något turistparadis. Landets moderna historia består av decennier av kommunistiskt styre och stängda gränser, och efter det försämrades ekonomin ytterligare av ett gigantiskt pyramidspelsfiasko under 90-talet.
Men idag har Albanien fria val och framtidstro. Och här är Filip och Fredrik framför ett renoveringsobjekt. Här bor 3,6 miljoner människor. Huvudstaden heter Tirana och nationaldagen är den 28 november. Då viftar vi på fanorna och håller tummarna för Albanien. Tirana is best described as a mix between Barcelona and Riga, with high-end designer bars and hotels side by side with old buildings reminiscing of the former regime. It says nothing to me about my life. Hang the DJ, hang the DJ, hang the DJ. Så sjöng The Smiths och frontfiguren Morrissey. Vi ska inte hänga någon DJ, utan vi ska istället interview the DJ. Det är nämligen så att Tirana är lite som Stockholm var 1995. Radio är oerhört hett. Ni kanske kommer ihåg programmet Hassan. Ni minns Christian Lok, Hasse Pihl. Vi kan vara med i gänget. Fredrik Lindström. Alla de där var ju så sjukt heta då. I princip så kunde de gå ut på stan och få knulla med vilken tjej de ville. Idag är det inte alls så i Sverige. Där har ju tv-mediet tagit över. Det är i princip bara Schyffert som får knulla vad som helst idag. Om man skulle vilja. Ja, Christian Lok och Hasse Pihl har inte det lika lätt för sig. Inte lika lätt. Exakt så, den situationen är man i idag om man jobbar in i det här huset. Det är alltså Tiranas motsvarighet till Radiohuset i Stockholm. Det är samma arkitekt som har gjort det av en slump också. Ja. Ska man träffa hippa människor i Tirana så ska man träffa radio-DJs eller radioprofiler. Och det är precis det vi ska göra. Vi ska till och med träffa det som förmodligen är Albaniens hetaste mediepar. Ardy och hans tjej och Diana, de har varit tillsammans ett tag och det är de som alla vill hänga med. Det är lite som Tiranas motsvarighet till Natalia Kaczmierska och Per Hagman. Eller Karin och Klintberg och Jens Assu till exempel. Det finns många liknelser där. Nu måste vi gå vidare. Ja, vad spännande det här. Har du hört det här, att det här är alltså det som motsvarar att flaming i Albanien? Ja, det är det. Alltså. Ja, det är sjukt stort. I vanliga fall så är ju flame så här stor ungefär. Här har man ju zoomat in flamen så att man är mitt inne i flamen. Liksom. Egentligen börjar flamen här och sträcker sig hela vägen bak hit. Men de har tagit en detalj av en flame och satt nu mitt på bilen. Nu får du släppa det här spåret. Här kan vi också se vad som är lite på gång här. Chio Fitto, det är någonting, ett nytt event här man kommer låta ut lite badbollar. Överlag är ju tydligen det här med liksom merchandise-tänket oerhört stort här. Vi går in här. Here, okay. Hello. Hello. Hello, hello. Hello. Här tror jag att det kan vara. Vad är de här faktiskt? Hello there. Hello. Our DJ guys. Hello. Hello, I'm Fredrik. Hello, RD. I'm Philip. Hello, Fredrik. Are both of you DJs here at the radio station? Yes. But it is now, it's like 14 years since the revolution. In what kind of state is Albania right now? Is it a free, modern country? It's going towards. What is left to do? What is that? That's a lot. Which is the biggest status thing in Albania? Which gives you the most power in a way if you see someone? Maybe the car. With a nice BMW, you have the chance to get laid with a bitch, maybe. Oh, with a bitch? With a bitch, with a girl who... With gold digger? You know, in 1991, or in 1990, I remember in Albania, guys could get laid with girls even for a pair of socks or a packet of gin gum. I heard like in Moscow you really? Moscow you could get laid just having a pen. It's true. I had seriously? Friends of mine who were playing bandy. Yeah. They went to Moscow and they just gave the girls pens and then they got laid. That sounds extreme. No, it's true. Was that ever a big thing here? Hey, babe, I got a pen. They brought like boxes of big pens. Never. And then they got laid. But now we've talked a lot about the downsides of Albania. Let's go to something more positive. Why should I move to Albania? Difficult. Unless you have a lot of money to spend, you don't have to move in Albania. Well, let's say he fell in love in Albania, and then he said, okay, is it worth moving to Albania? If you can work, for example, for 300 euros a month, and can afford to pay a rent of 300 euros a month. So that it is that hope, you have that higher rent and low salaries? Yes. So you suggest maybe that I bring this girl to Sweden then? Of course. Better idea. And some of her family. Hey, we're trying to do a funny, positive show here. Selling Albania to the rest of the world. It's your responsibility to promote your country. Changes guys. Can be done. Changes can be done. Ja,
Det här är väldigt roligt. Här är de här, de har gjort en cover på den här låten. Na, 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 na. Troll heter de. Vi måste fråga vilka de är. Jonte, häng med nu. Hello girls. Why so many cigarettes? Shouldn't smoke. Dangerous for your lungs. Okej, no. Nu kommer här lika superarg person här. No, we're not doing it. Take it easy. We're not nasty or anything. Så det funkar i det här landet. Jag tycker det är oerhört roligt och sådär. Eager to explore the genuine Albania, our boys gladly accept an invitation to Ardi's home. Oh, hello. Oh, hello. Nice to meet you. Hello, Frederick. Nice to meet you. Sprita. Hello. Philip. Frederick, nice to meet you. Oh. Oh. What is this? Rakı. What is rakı? Grappa. Yeah. Cheers. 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 But is it Do you know how years old have I been where I first in my life wear jeans? No. Pants? No. You were 22 years old. My first How was the pair feeling? Of jeans. How was it? Amazing. I worked as a secret service officer. You did? Because yeah. I'm by profession, I'm a secret service officer. Ooh. Seriously? Yes. And I have helped a friend to have his passport by our offices. Faster than the other persons, and this person went to Greece. When he turned back. Come back to Greece, he had bought a pair of jeans for me as a gift. How was it, dude? My Did first you feel pair. It? Was it weird just to feel Amazing. Them? Amazing. They were tight here, and they had a big stamp, yellow phosphorescent stamp with Batman. Batman. Very 80s, Ardi. Very 80s. Yeah, Could you show yourself in those jeans on the street, or was it that a secret? Yes. So tell me a little bit about your parents. What are, I mean, could you tell me something embarrassing about them? My mother has been a head nurse of the clinic of government. Oh, really? There were in the socialist time, in the communist time in Albania, has been a clinic where only the members of government can be visited and cured. So she's treated the president? Yes. She has treated Enver Hoxha. Enver Hoxha, yeah, he was, what, was the dictator. What was he treated for? Anything embarrassing or? Diabetic. He was a diabetic. Okay. Was she nervous when she treated him? Was she scared that she might? Ishte kishte frikë thot për punoje me Enver. No. Ishte i dashur, i afruar. He was very lovely. Because he is, he was with his personal. He was a dear and. Friendly. What would have happened? He asked always her about her husband, about us. Could you ask them if they preferred life during the communist years? Si thonë ju, thotë, është më ka qenë më mirë jeta në kohën e komunizmit apo tani? Ne kemi jetuar mirë, po disa gjëra mirë, disa Jo, çdo gjë është mirë tani, jo çdo gjë. Not everything is better now. Because they, my parents, have lived maybe better than a lot of other people. During that era. During communism, because she was nurse in this state clinical, and my father has worked for the Central Committee of the Communist Party. Could you, while I sip this lovely beverage, ask your parents what they thought about that whole pyramid scheme. Çfarë mendoni për piramidat, thotë? Për filmat piramidale. Na shkatërron, na shkatërron. E keqja më e madhe e kësaj periudhës mbas komuniste ishte piramida. The biggest bad thing of the post-communist time was the pyramids. Në familje, familja jo nuk ka futur para piramida. Nuk ishte besim. She says that our family had not put money in the pyramid schemes. But I don't believe her. Yeah, is it just because she wants to keep her pride a little bit, or maybe? What's their opinion on marijuana? No problem. Albania is infamous for being the largest producer of marijuana in Europe, and the general public opinion of this drug seems to be somewhat liberal. Where is it from? Country. Morocco. Albania. No. Mm. Oh, we cannot afford to smoke. It smells. Really good. External I've never smelled good marijuana things. In my whole life.
smells like Christmas. Yeah, I've never smelled it. This is my house. This is my living room and kind of kitchen. It's all together mixed. Here is a balcony and kitchen too. Here is my parents' room. They have separated their beds. Age problems. Before here lived my parents. Now this is my bed. We shouldn't have smoked, but... This is the room where I get totally relaxed. After 10 or 12 years of... 12 hours of... break, our boys head out to the countryside in search of the world's oldest living woman. Hello. Early morning in Tirana and time to bid farewell to Ardi and his family. Our team head towards the village of Kajali I Dodis, close to the city of Peshkopi in the northeast mountain area of Albania. Here, they've been promised a meeting they just can't refuse. Tanken är att vi ska komma upp till en stor, fet bergsby, en liten, smal bergsby snarare, där vi ska eventuellt träffa världens just nu äldsta levande människa. Vi har suttit i den här bilen i uppåt 8 timmar nu, för ni kan ju titta framåt om hur snabbt det går ungefär. Det var alltså i de här trakterna som Arla plåtade sin vårkampanj för alla olika yoghurtsorter. De tar massa gamla människor här, pröjsar de kanske 10 spänn för att ställa upp en bild. Och sen pryder de varenda jävla yoghurt-teterna i hela Sverige. Vad kommer nu då? Some people call me the space cowboy. Yeah. Some call me the gangster of love. Cause I'm a picker, I'm a gritter. I'm a lover and I'm a sinner. I play my music in the sun. The trip to the beautiful and undisturbed Dibra area, where the population is famous for its hospitality, was supposed to take 5 hours. But when they finally arrive at Kajala I Dodis, almost 12 years have passed. 12 hours have passed. Nu är alltså klockan närmare midnatt. Ja, klockan är närmare midnatt och all öl i bilen är slut. Vi har fortfarande en timme. Den här timmen, Einstein som sa väl att tid är relativt eller allt är relativt. Det här är det mest relativa Einstein har varit med samhället på jorden. Vi startade alltså klockan 11 idag. Klockan går mot midnatt nu. Vi är alltså uppe i nästan 13 timmars bilfärd. Där har vi fullmånen. Går det att få in den i bild, jag inte? Det här är inte alls det vi hade tänkt oss. Vadå inte alls? Nej, det är mycket upprörd, man. Vad upprörd på riktigt? Ja, såklart. Men det är inte vårt fel. Så det utgår ju han ifrån, västerlänningar. I'm Fredrik. Hello, I'm Philip. Han är inte upprörd. Här ska vi äta, här ska vi bo inne. Kom, ska du se, det här är jättespännande. Så här ska vi då dela rum. Oh, very nice. Det här är ju lite för mycket för mig dock, res-tv. Att, ja, det är nästan för bra för att vara sant att vi ska bo här inne. Vadå med res-tv? Jo, därför att det här är precis det som alla andra resprogram skulle frossa i. Att jo, ska, men själv... Lägg dig på en sån här fäll och så gör du en på så att kunna... Så här bara... Ja, det är, här ska vi sova inne allihopa. Det är så här det är i norra Albanien. Man bor spartanskt. Härligt tycker vi här på Grattisvärlden. Jag tycker att du har en liten onödig aversion och rädsla för jämförelse med andra resprogram. Om vi nu råkar hamna här, så what? Vi kommer ju aldrig låtsas att vi skulle vilja bo här. Vi längtar ju hem i någon viss mån. Inte jag. Men nu ska vi äta bönor här och klockan är 12, vi har inte ätit någonting annat idag. Man kan såklart uppskatta det. Eller så kan man också säga att det vore jävligt skönt att bo på ett fyrstjärnigt Sheraton i natt. Ja. Var är nu den här gamla kvinnan? Har hon somnat?
Se på dem som kommer in här. Det är ju hennes typ barn. Ja. Men risken är väl stor att vi måste träffa henne imorgon. Hon har gått och lagt sig på någon som sa. Ja. Var ska ni sova då? Här? Vad är det för kött som är här i, undrar jag? Ska säga så här. Jag är ju kräsen vad gäller mat. Jag är oadventurous. Jag ska vara ärlig. Jag tycker att maten smakar lite kofta i det här sammanhanget. Men jag du får inte det, Fredrik. Är man här måste man tycka att det smakar gott och att det är intressant att äta middag här. Ja, men efterrätten var ris eller malta, vilket var förnämligt, och vinet är gott. Och ost är gott. Vi är glada för att vi är framme hur som helst. Nu går vi och lägger oss. Jag har varit nere på Wayne's Coffee här nere. Jag blir lite stressad. Sex latte. Fisser dåligt nu, måste jag säga. Vi befinner oss i bergen i Albanien. Det känns ändå som att kanske under hela den här Grattisvärlden-serien så är inte det här hittills det märkligaste. Ja, men jag kan också tycka att det är lite svårt att sätta fingret på det märkliga. Det är mer stämningen. För att det här är ju en vanlig gul märsa och det här är ett vanligt ställa stenhus. Men jag tror att förutom parabolen och stenhuset så lever de ungefär kanske 200-300 år bakåt i tiden. I've never done it. Det här kan jag ju inte tycka är obehagligt. Like this? Åh, familjen. Han gillade inte. He didn't like me. Slut nu. Jag har snart tömt honom på allt. Honom? Ja. Eventuellt är det en hon. Hello. Do you speak English? No. De har väldigt speciella utseenden, albanerna, måste jag säga. Skolwords, söt liten yngre. Kommer du vidare? Ja, det här är ju verkligen ett hål i verket. Är det också så att du andas väldigt mycket genom munnen nu? Ja, jag andas bara genom munnen. Det där är ju killen som har missat där. Ser du det? Det är de som har missat hålet. Det är ju pinsamt i sig. Men den personen som har missat där, alltså 60 centimeter. Är ju way off. Måste antingen ha enormt stort så här öppning som bara kan bli att, eller så är han astigmatisk. Eller så har astigmatisk kan vara också, eller så har han bara eller så vill han bara göra det för sina för att impa på sina polare så att säga. Fan, jag skiter i det. Jag tycker färdigt att pissa i hålet. Jag tänker inte vara konventionell. Jag tänker inte gå samma väg som alla andra i den här byngården. Jag tror att den där killen kommer bli punkare. Det här är punk i norra Albanien. Punk i norra Albanien är alltså att missa hålet med 60 centimeter. Nu tycker jag vi går ut härifrån inte. Vi har ju Pepsi nere i bilen. Ska vi gå ner och ta varsin Pepsi för att få lite bubbel i magen? Bubbel i magen? Bubbel, ja. Fundera. Min första initiala... Ska jag verkligen dricka Pepsi i den här bilen? Nej. Är det verkligen? Nej, utan det, är det värdigt? Var det skicka för signal till de här kvinnorna? Ja. Var det du tänkte? Ja. Slå vad om att kärringarna här har druckit kanske hundratals Pepsi. Tror du det? Ja, det är väl klart. Ja, men jag menar, det är också en del, det är ju lite månadsjournalen kvinna att komma till sån här bio och inte våga dricka en Pepsi. Ja, men jag säger det. Då måste du hata den sidan av dig själv. Ja, men jag säger att det är instinkt. Ja. Ja, när du hämtar de här jävla Pepsina då. Men det är coolt att det är gamla Pepsi-loggan. För de har ändå köpt i Albanien. Nu kommer ju han, Fredrik. Nu är det någonting som du tycker är jobbigt med det här. Jag tycker att det är lite jobbigt, ja. Ofattbart är det ju, men det är instinkt som sagt. Och ja. Du tycker det är förkastligt. Så ja. Det är bra. After downing a few sips of the conscious tainted beverage, our boys set out on a small hike towards the real subject of their interest in the Albanian countryside. Då har det till sist då blivit dags för själva slutmålet med den här resan till bergsbyn. Det vill säga vår dejt med världens just nu äldsta levande människa. Mm. Jolinda Kamarovic bor här uppe och det intressanta med henne är att hon har levt lite av ett ermitliv de sista 14 åren kan man väl säga. 1991 när kommunismen föll så valde hon att inte gå över den här bron. Och sen dess har hon aldrig gått över. Hon har varit skraj helt enkelt för det här nya samhället. Det nya systemet, hon kanske kände att hon var alldeles för gammal när det här skedde. Men ja. Hon var långt över 100 år redan ja. Då.
Så att hon har inte gjort en enda tv-intervju eller tidningsintervju, så det här är ett unikt, en unik möjlighet att få höra vad hon har att säga. Hon har lärt sig. Oerhört fascinerande. Hello. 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 Nice to meet you. Could you tell us how long you have lived here? Επαντρεύκα 17 χρονών, με πήρε ο άντρας, με άντρας Ρούσος, πήρε απέθανε και έχω κάτι εδώ στο σπίτι. Okay. You look remarkably fit for such a ripe age. How come you have become so old? Κοπερατίβα, με θα πει μεσά. Is Rocky a good thing? Does the Rocky keep you young? Κρασί. Your country has gone through many changes over the years. What do you think of the new Albania after the fall of communism? We have heard that especially women in this area get really old. Why is that? When you look back on your long life, what makes you the most happy? What does a typical day look like for you? Could you go through the day? How does it start? What do you do during the day? We're very grateful that you let us come here. Thanks a lot. I hope you will live for many more years. Μεγάλωσα πολύ, πρέπει να φύγω τώρα. Thank you very much. Thank you very much. Take care now. Pleasure to meet you. Där är vår mobil, ska vi börja packa ut. Summa summarum är väl så att det har varit oerhört givande här tycker jag. Vi får se. Stefan. Men det har ju varit, kommer du att glömma det här? Vad aggressiv du blir. Kommer du att glömma det här? Nej, men glömma, det saker man inte glömmer är ju inte per automatik givande. Jo, är de det? De ger dig ett minne för livet. Ja, det är jag. Men är de givande i någon annan aspekt? Men vilken aspekt är du ute? Har jag lärt mig någonting här? Det här kommer jag alltid att komma ihåg. Ja, men det är ju en skillnad på att alltid komma ihåg och att någonting är givande, eller hur? Ja, men det är inte per definition samma sak. Nej. Men det kan ju, det är som två cirklar som går in i varann. Det här är cirkel för givande och det här ja. Är någonting som är... De funkar att gå in i varandra. De går in, det finns ett litet område där de går in i varandra. Problemet är att du måste ha trollkar för att kunna sätta ihop dem. Nej, för att kunna dra isär dem. Både och. Ja, just det. After the break, our boys team up with Clyde to explore the coast of Albania and Philip fears for his life. Again. Jävlar vad det är så plågsamt ut. Back in Tirana, the capital of Albania, Philip and Fredrik have learned that the student Clyde is graduating today. För Clyde har tagit studenten, Clyde har tagit studenten, Clyde har tagit studenten. Congratulations, dude! How are you? How are you, man? So, where are we going? We're going to Dermi to have a great time, actually, at the beach. Oh. Some great places at the village down in the south. Yeah, beautiful places, untouched, really virgin and really quiet and really beautiful places. Did you pass your exams? Yes, but I did it very, very good actually. Clyde är alltså en människa vi har lärt känna här i Tirana. Och nu börjar hans sommarlov helt enkelt. Och han har lovat att ta med oss, som han sa här, på en jävla tur helt enkelt. Oh. Let's go! Yeah. Let's go to the car. Let's have a great time now. Should we just get a quarter pounder before we leave? Quarter pounder cheese. Right. Yeah. We'll go and get a quick snack and you just hang out by the car. Yes. Perfect. Bring your Coke. Coke? Yeah, sure. Bring your Coke. Quarter
quarter pounder my ass eller något sånt där. Ja, det här är alltså den albanska versionen av quarter pounder. Loggan påminner ju skrämmande mycket om McDonald's till exempel. Kolonat heter det här och det ägs alltså av maffian då där. Ja, McDonald's finns ju inte i Albanien överhuvudtaget. Det är de få länderna tror jag som helt har gett kalla handen. Ja, och det är väl ganska skönt kan man det tycka. Det är ganska skönt. Det finns ju överallt i världen så är det ju kul med såna här kopior. Åker man till Kosso i och så finns alltså Planet Hollywood-kopior. Som inte Bruce Willis har godkänt. Nej, och sen finns ju alltid där Nike och såna där grejer. Ja. Det som är roligt med det här är ju att det är maffian som styr och man kan tänka sig att McDonald's de orkar inte ens ge sig alltså, in i det här. Men tydligen är det så att det här är uppbyggt som ett tält, den här McDonald's-kopian. Och det är för att maffian vet att polisen kan bara få för sig att stänga ner något sånt här och då ska det gå fort och så ska man inte ha kastat massa... Det är som cirkusskott som blåser vidare. Ja, och så ska man inte kasta eller slänga så mycket pengar då på dyr inredning och så vidare. Så dyker det här upp i Helsingfors. Det smakar hur den här smakar då. Det ser ut som att den luktar fan precis likadant också. Lite gråare kanske. Lite mer Sibylla. Okej. Ska vi säga så här att vi går till en sån där skön montage när vi åker bil och massa skön musik? Ja, det gör vi. The journey goes to Dhermi on the southwest coast. On the way, the team take a break in the village of Vlora for a cup of afternoon tea. So how far left is it to Dhermi? To Dhermi, to some beautiful untouched places with beautiful beaches and long shores. And white shores, it's like 1 hour from here. When an Albanian said it's about 1 hour, I always calculate now these days that it's probably 3 left, guys. Yeah, because the roads are in... Why do you lie about the distance in this country? And time. Yeah. It's not lying, but we just got another concept of time here, man. We're just more cool and like 1 hour could be out or two, could be two. We are here in Vlora. The town is named Vlora. And I wanted you to see this because this is the town where we Albanians 90 years ago, 1912, we proclaimed independence here in this town. And much of our identity sense is concentrated here on this place. But this is the historical facts and things, but which is most funny and I find it not bad for our young people actually. That this is the capital, the real capital of marijuana. It is? It is for real, because... In Albania or in all of Europe? Everywhere almost, because till some years ago from this town left like 50% of the marijuana consumed in the whole Europe, actually. Half like, of tons, it? Half of it of the whole marijuana consumed and like tons and tons and... What about the police? Is this all about corruption as well? Or yeah, but this is kind of the tradition for us is to grow marijuana. Since, but is it owned by the mafia? Or no, it's kind of very normal. Like every villager there, every peasant there, we used to grow some and feels good about it and goes to the police and say, I got that there, so just don't bother me. I just want to have it. Do you think it's positive for the country? Is that something Albanians should be proud of? That you have the best weed in Europe? And of course, man. If you see in Europe, almost everyone smokes like a lot these days, man. Ah! On the road again, and of course, 1 hour turns out to be 4. And it's not until sunset that our boys arrive in the Dhermi area. But once there, it is well worth the effort. All right, guys. På svenska kanske? Ja, nu... kanske börja på svenska. Framme på det här, ett av Albaniens absolut vackraste platser. Kanske det vackraste. Albanien är ju kanske i vissa människors ögon bland det fulaste Europa har att erbjuda. Det här är i alla fall crème de la crème av Albanien. Ett före detta rövhål. Och det, ja, absolut, men det är ju bra crème de la crème. Där ute ligger för övrigt Elba, det var där Napoleon förvarades. Ja. Jävla exiltänk. Ja, ja. Eller var det? Är det där? Elba. Cheers! Skål. Cheers! Cheers! Night falls, and the next morning it is high time to hit the beach. Nu ska Clyde visa oss det vackraste stället på jorden, på hans jord. På hans jord. Det här ser man ju lite grann om fördelen med oss i västra Albanien är ju att det är mitt i sommaren och det är inte en käft här. Nej, men däremot på andra sidan där man ser lite land där borta. Där ligger alltså Italien och där ligger väl
italienare som packade sillar och röker. Och de är italienare dessutom. Ja. Gud vad skönt att det är. Det slipper man här. Det var faktiskt här, det kan man säga nu, som under kommunisttiden. Folk chansade att simma antingen till Grekland som ligger där nere, 2 mil bort. Italien är lite längre bort. Så simmar de och alla flesta blir såklart skjutna. Ja. Hörde du vad som hände när de sköt någon här som försökte simma över? Så tog då kustbevakningen upp liket och satte det längst fram på någon slags påle i båten. Så patrullerar de runt alla små kuststäder här för att skrämma folket. Så, typ så här går det om ni försöker simma över. Ja. Vi utsätts ju inte för sådana grejer nu. Inte nu, nej. Men det ser lite rangligt ut tycker jag. What is this? You're doing a lot of What is that? That's to express, because this kind of sounds express simply more than thousands of words. Oh! Yeah! Det som händer nu är att Clyde hoppar i, vi ska väl hoppa efter honom och sen ska vi prova att dyka från den här ner. Jag kan väl fan inte dyka, men hoppa vore roligt ändå. Ja, bara det känns tillräckligt djupt så. Gå ut i någon slags fyrverkeri här och sen så får vi se vad som händer sen. Gör som en dykare. Åh, han är som en säl i vattnet. Ska jag skita i det kanske och sitta här och kommentera alltihopa i stället? Det är riktigt jävla kallt. Gör det. Sitt kvar här. Ska det? Ja, skit i honom. Det här är alltså första försöket i Filip Hammars kamp att komma upp på en klippa i det Adriatiska havet. Syftet med att jag sitter här, det kan ju verka slött, men jag betraktar mig själv som David Hasselhoff i det här läget. Om Filip skulle slå i nacken vid sitt hopp och dråsa ner och riskera att bryta nacken just och bli förlamad, så ska jag åtminstone kunna dra upp honom till ytan och få en sista blick av honom innan vi begraver honom till havs. Alltså. Nu är Filip så galet rädd. Oh, jävlar! Jävlar vad det är så plågsamt ut. När Filip studsade oss på magen, det såg ju plågsamt ut givetvis. Och hade vi haft en mick på honom hade vi nog hört orden, det där var inte roligt. Han kan bli lite gubbig ibland när det smärtar. Så här, det var inte roligt. Det var ingen rolig historia. Men. Du tänker till. Jag är inte helt hundra på att jag gör det. Det här känns inte helt supersoft. Wait. Och nej, jag tror jag skiter i det. De tre grejerna far genom huvudet på honom nu. Kommer han komma upp till ytan? Ja! Ja! Du måste hoppa, du måste springa ut, hoppa. Annars bryter du ryggen. Nej, men vad fan tror du? Spring och hoppa. Han säger you have to run and jump. Yeah, go. This way, nej, åt andra hållet. Vad fan tror du? Run and jump. Run and jump. Frågan this way och peka ut mot havet är ändå roligast idag. Såg det bra ut? Ja, det såg ut. Jag säger, gud vad elakt. Ja, det såg härligt ut. Du tappade lite i gras där mot slutet, men du vann på karisma och mod. Var tappade jag i gras? Ja, men lite när skräcken lös igenom. Gjorde den? Någon gång? Ja, det fanns ett. Och jag tror vi ska slowma själva hoppet. Ja. Så tror man kan singla ut ett par tre frysrutor när det bara är skräck i ansiktet. Besides crystal clear water, beautiful scenery and wide beaches with small rocks that tend to cut into the soles of your feet, this coastal area offers a picturesque cafe frequented by homeless kittens. Sätt här, Fredrik, du som gillar sånt. Mjuka killar. Ja, jag är nog som ärligast mot mig själv, mitt osyniska jag, när jag tycker om kattungar faktiskt. Ibland så kan man förtjusa sig grejer temporärt och sådär, men det här är någon slags konstant. Och jag vet att Filip spyr på mig just nu, för han tycker att jag är en mjukis. Men jag är ju inte alltid det. Står Fredrik där borta och håller på med en katt. Försöker tjäna pluspoäng hos det svenska folket. Han har ju sån uppförsbacke. Den kärleken jag har byggt upp, Fredrik, det har tagit många, många år som jag har byggt upp hos folket. Vilket folk? Ja, Det svenska folket. Vilken det kärlek? Räcker inte med att stå med en katt för att bli älskad. Det. Nej, men jag kanske inte nöjer mig med att bli älskad med kattungen medan du trånar efter ett helt lands omöjliga kärlek.
Vad är det som driver dig? Kärleken från en kattunge går inte att jämföra med den credden jag får på Stureplan i Stockholm. De ryggdunkningarna. Paul, de har frågat nu, de ska tydligen avliva den där kattungen och fråga om vi vill vara med när de hugger huvudet av den. Ska vi vara det eller? För de ska tydligen göra sig av med 10 kattungar här nu i eftermiddag. Ja. Jag har vunnit kattens kärlek. Du har en enorm väg kvar till det svenska folkets acceptans och kärlek. Jag behöver ingen kärlek. Men du sa ju så att du är ute efter svenska folkets. Jag behöver den inte. Oh, vad du ljuger för dig själv i det här läget. Allt jag behöver. Jag hittar dig själv igen. En kvinna som älskar mig. Det har visat sig vara svårt att hitta fullt ut. Kanske ska sänka ambitionsnivån lite då? Ja, vadå, hitta en man istället? Nej, en kattunge kanske. Ja, hur jävla tragiskt vore det? En fransk ost som gillar dig. Det här är en kontaktannons. Jag skulle inte förvåna mig, då kan man bli en riktig horknullare på äldre dagar. Men du har ju snackat om att du skulle bli polygamist. Ja, men tänk dig själv, jag blir riktigt tragisk och alkad så åker jag ner till olika länder i världen och knullar med horor. Men jag säger så här, det är ju bättre att ha horknullandet framför sig än bakom sig på något sätt. För att då kan du ta livet av det så händer det inte. Jag vet inte. Vi går vidare där, tror jag. A guy is stopped by the police when he's with his car, and the police asks the guy, "May I go through your car?" And the guy answers, "Yes, of course, but isn't it easier if you go around the car?" This one before. Det är alltså Kanal 5:s humorkväll till förmån för världens svältande barn, och det går att donera pengar under hela sändningen. Hoppas att ni gör det och tar ett ansvar för alla människor som lider runt om planeten. Jag bor med dörrkyfsat varje mån. Är det mer lite löpen med rappar? Jag tror att jag ska vänt lite löpen med rappar i makina. Jag är gaskud löpen till rappen. Jag tror att jag ska köpa på en sån chattare. Blåpan zor i lapen nga e shef nga dritarja, a i thot, hec thot se kërkon para kaloj. Një djali thot një vajze, ma merë ngoj se të bërë mirë për dhëmë. Pasi mbaron puni, thot vajza, më fali, thot, po pse të bërë mirë për dhëmë, po mos ma kështë marë ngoj do të thuja dhëmë. Grattis, när du är tillbaka nästa vecka! I en annan del av världen, ja! Den blomstertid nu kom för ett rödknullat land. All gammal kommunist skit var ett stort slott av sand. Nu finns det coola DJ som slår en inhemsk hård. Var det börjar ljusa för Balkans äldsta folk. Men allt är inte råfräsch. Vi besökte en gammal by. Först ville vi gå och skita, sen ville vi bara spy. Det var så jävla vidrigt och soppan smakade. Det är helt utan tvivel den sämsta plats vi sett. Men summa summarum, vi gillar barn igen. Vi gillar deras kvinnor, vi gillar deras män. Vi gillar deras humor, men inte strålar värma och allt blir åter.
ät färsk frukt och yoghurt så är du pigg och glad, och grattis, världen är tillbaka nästa måndag. Strax drickbart här i Kanal 5. Next week on Gratis Världen, Philip and Fredrik travel to the Cook Islands in search for romance. Det här är det absolut vackraste jag sett i landsväg och havsväg i hela mitt jävla liv. Come on, come on, come on, come on. Oh, oh.